Ahí va bien. Nu ska vi se om vi hittar klimpen här inne. Snart har man banjon börjat spela klimpen. Hur stor är det den? Hur stort som helst. Vi får se här. Här är en trång passage in. En fortsättning ner där. Och så upp. Där klimpen sitter och gömmer sig. Hallå! Hallå!